Se stanno do, šefem tiju, šefem elva, fer mate tvo, šefem tiju, fer mate tvo bio, mate tvo bisi. Fer en eksponensiell model, y elika me f av x, elika me c multiplicera med a upphöjt till x. F av 0 är lika med 2 och f av 1 är lika med 3. Bestäm f av 2. Det var jättejobbigt, va? Men kom ni ihåg att vi har två punkter här nu? Vi har 0 och 2. Varför det? Därför att f av x är samma som den där x där. Här finns 0 där. Så x är 0. F av x är lika med 2 är lika med y, så f av 0 är lika med 2. Det är därför det. Den andra punkten är 1 och 3. Så om vi sätter in först nu då, den här, f av 0 är lika med f av 0, f av x, säger jag, f av x är lika med c multiplicerat av upphöjt till x. Så f av 0, när x är 0, har vi 2, så har vi 2 är lika med c multiplicerat a upphöjt till 0. Exponentiell funktion säger att den här är 1, så har ni c är lika med 2. Jag ska bara flytta den här. Det andra, så har vi, jag kan kanske ta en annan penna, så har vi den här nu då. F av x är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Så har vi, när x är 1, så har vi f av x är 3. Så 3 är lika med c är 2. Multiplicerat med a upphöjt till 1. Så för att räkna a, så har vi dividerat med 2, dividerat med 2. Det här är a upphöjt till 1, är a fortfarande. Kom ni ihåg när jag sa a är samma sak som 1a upphöjt till 1? Exakt samma. Den här blir 1, så har vi a är lika med 1,5. Nu ska vi räkna f av 2. F av x först säger vi, är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Så har vi f av x är lika med c är 2 multiplicerat med 1,5 upphöjt till x. Så har vi f av 2 är lika med 2 multiplicerat med 1,5 upphöjt till 2 betyder det. Och så får vi för vi 2 multiplicerar med 1,5 upphöjt till 2. Så fick vi 4,5. Det var den som vi fick. 4,5. Det kanske är lite komplicerat att räkna. Men här har vi räknat det. Ni måste kunna använda de som är samma sak som vi har gjort i andragradsfunktion, att man måste kunna använda de punkterna som finns. Och vi har två punkter som troligtvis vi kunde lösa. Vad är c, vad är a? Och då kunde vi använda där när vi löste f.